TV-Gojset presenteras utav Husbilar i Pukavik, Acromacy Media, Netcomp. Ja, välkommen till TV-Gojset och idag står vi med segertränaren Per Josa efter matchen. Vad säger du om denna omgången? Jag är nöjd med 3 poäng. Jag tycker vi börjar bra. Vi gör ju mål i powerplay, 2 stycken tidigt. Sen första perioden är helt okej. Andra har vi ju lite powerplay i början. Vi vinner lite dåligt med teckningar. Får inte tag i pucken. Men sen när vi får powerplay tycker jag kanske att vi skulle ha stängt matchen. Vi hade nog med chanser för det. Om vi börjar med första perioden, den första inledande minuten, vad tänkte du när det stod 2-0 så snabbt? Ja, men det är ju mer, ibland gör man ju mål, ibland gör man ju, fick ju båda uppställningarna göra mål i PP, så det var ju skönt. Så att, vi är igång där i alla fall, och likadant så, sen känner man ju sig alltid trygg med vårt boxplay, vi är ju bra i boxplay. Ja, det ser oerhört stabilt ut för fortsättningen. Ja, det känns bra, det är spelarna som spelar boxplay har ju varit bra på andra nivåer också i boxplay, så att det känns jättebra. Och sen i andra perioden så var Ulfstam ganska heta och jagade en kvittering, men de kom inte riktigt till ändå. Nej, vi höll ifrån oss bra trots att det är lite långt att byta och sådär. Så nej, men jag är rätt nöjd med andra perioden också. Sen är jag mest nöjd med tredje när vi vågar spela. Vi vågar gå till anfall. Jag tycker Åsum också skulle ha stoppat innan matchen för oss och gjort 3-0 på ett fint dropp av Grönis. Så det är närmare 3-0 då än vad det är 2-1. Ja, du satt där? Ja, krysse. Och nu... Hur är känslan nu? Nej, det känns bra. Nu ska vi ladda om här. Det känns bra att gå vidare från det här. Och så träna imorgon och så går en match igen på fredag. Det gäller att ladda om nu. Vad tror du om Skövde? Jag kan väldigt lite om Skövde. Vi får göra en liten snabb research imorgon här och se över. Det är ju inte Skövde vi ska koncentrera oss på. Vi ska ju koncentrera oss på Mörrumvi. Det är vi som ska göra. Vi måste göra rätt saker och göra våra saker. Då är vi ett bra lag. Kommer mycket folk på Jössa på fredag? Jag hoppas verkligen att det kommer lite folk på Jössa. Det var ju mycket folk här idag heja på oss. Det var roligt. Hoppas att de kommer tillbaka på fredag. Grattis seger. Tack. Ja, då står vi här med Dennis Karlsson. Vilken suverän insats. Vad säger du själv? Ja, det gick bra idag. Det ska väl inte hymla om. Men samtidigt fick mycket hjälp. Vi spelar fantastiskt försvarsspel. Vi gör en bra match överlag idag. Inte bara egen zon utan mitt zon gör vi ett jävla jobb. Det är bara buga och bocka. Utsett till matchens spelare och fick en chipspåse. Hur ska du förvalta dem? De flesta kastade jag ut till våra fantastiska supportrar som var här och hejade fram oss. Sen har jag väl delat ut en del till ledare och jag äter inte så mycket chips själv. Dela ut dem till de som behöver dem. Tror du får bra stöd hemma på Jössa på fredag? Ja, det hoppas jag verkligen. Det var ju bra stöd idag och hoppas på fullsatt Jössa. Hade ju inte varit fel. Även i de matcherna som jag Skövde, va, tror jag. Ja. Vad säger du om starten på Allettan? 3 poäng idag och nu väntar Skövde hemma. Nej, det är ju fantastiskt skönt. Speciellt i ett derby som det här. Det är alltid tuffa matcher och då är det viktigt att få en bra start. Och det fick vi idag och förhoppningsvis så kan vi bära med oss det på matchen. På det. Var det extra skönt att vinna den gamla hemmaborg? Det var fantastiskt skönt att vinna den gamla hemmaborg var det. Grattis. Tack så mycket. Och då står vi här efter matchen med vår Marcus Niemi som är tillbaka. Hur är känslan? Hur var det att skriva ut idag? Ja, det var ju fantastiskt roligt. Perfekt match att börja igen. Men alltså inramning och uppladdning med allettan. Så det kunde inte bli bättre. Men det var inga problem att tagga till matchen. Inte, så. Du stod jämt med mig förra matchen. Och idag kändes det bättre att skriva ut prisen, va? Ja, klart. Uppe på läktaren vill man aldrig vara när det är sådana här matcher. Det är sjukt kul att spela. Sen att det var lite ringrostigt idag, men det kan bara bli bättre. Så ändå ganska bra. Du gjorde många kloka beslut där, eller vad tycker du? Ja, jag försökte spela enkelt. Och som sagt, det är typ 10 månader sedan jag spelade matcherna nu. Så det var väl en ganska tuff match att inleda med, kanske så rent spelmässigt. Men ja, nej, kändes helt okej. Tredje perioden när de låg på, eller var det andra perioden, så var du ganska tung i benen. Väldigt långt byte där. Ja, jag hade något syrabyte där vi och jag fick ropa till Per där vi och sa att jag fick ett extra vilobyte där vi. Så ja, det var ett långt byte. 3 poäng idag. Känsla? Jo, det är skönt att starta med en seger givetvis. Det kan inte bli bättre, så det är härligt med derbyvinst direkt. Jag har varit med många år nu och kämpat i motvind och nu
Nu är vi allettan och vinner första matchen. Det måste vara underbart för din del. Ja, absolut. Det är det man har kämpat för här nu flera år. När det har varit lite si och så på alla platser här. Men i år så har vi fått ihop det bra. Och, ja, det är kul att vara tillbaka i ett sånt här glatt gäng. Kul att se dig igen. Tack. Ja, tack så mycket.